Ah, tjena, som man säger, de så här då, nyheterna och kör vi på Solafrost. Och jag var inne på internet och märkte inte det att vi hade startat för, eller var på väg att starta för en, någon sekund innan. Så vi kör lite på Solafrost här för att se hur det går. Och jag tar faktiskt Piggys gamla rut, är det? Igen. Jag gör nästan alltid för att det är en ganska säker rut. Och ja, den funkar bra. Så sorry för den sena introduktionen, kanske man ser. Men det var mer för att där. Så. Det var lite för att jag var inne på surfade lite runt på internet. Bland annat var på NCS-gamesidan och kollade lite forums. Och ja, det är lite därför jag var lite sen, men ja. Så jag tar på min ny video för er och jag kör med default texture pack som ni ser. Och varför jag gör det, det är för att jag tänkte att köra lite utan det här för att ja, det finns lite så. Jag har ingen speciell anledning riktigt, men jag bara suger på att göra det helt enkelt. Och folk underskattar default texture pack, måste jag säga. Man blir 10 gånger bättre, har jag hört. Det ska jag börja med, verkligen inte. Vissa saker är riktigt fula faktiskt på det, men overall så är det ändå hyfsat bra. Och det är ingenting, alltså jag bryr mig inte jättemycket om vad för texture pack man använder. Det ändrar inte jättemycket hur man spelar. Kanske lite små ändringar kan det vara, men ja, jättestort är det inte. Jag får ingen stängning in mig bara. Ja, tur. Där uppe går två pojkar. Hoppas att det är. Annars är jag helt fel. Hopp, hopp. Nu är du min. Kom här. Gå ingenstans. Bra. Jäklar. Vad händer med här? Hon bara fightades. Det kom, yes, nej. Ja, det kom inte alls med, jag bara skoja. Jäklar vad pil jag hade. Whoop, whoop. Nej, shit, jag hade, nej, vänta, vad var jag hade tänkt att snacka om? Det var någonting jag tänkte att snacka om, men nu har jag glömt bort det. Rackans. Vad var det jag hade tänkt att snacka om? Jag hatar det här inte. Det här var inte jättesär, alltså det här var ändå. Det var någonting jag ville snacka om. Jag försökte spela in en video igår, men jag failade totalt och då försökte jag snacka någonting om det och varför glömde jag bort det för? Nej, nu blir jag jättebesviken på mig själv. Ja, får väl skita i det. Men ja, jag får väl bara ladda upp lite videos. Och jag vet inte riktigt. Fin. Jag ser fikus, fast det är inget svordom, men jag brukar alltid säga det typ när jag vill dra upp min aggression då bara. Istället för att svära så brukar jag säga fikus. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Bort med er. Jag vill inte ha någonting med att göra. Nej, jag vill inte ta. Snälla. Shit, du gjorde det där. Du gjorde det där. Hopp. Nej, jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Lyssna på mig, jag vill inte dö. Jag vill inte dö. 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 Nej. Hopp. Shit. När jag var instängd där i lavan, jag tror det var över. Ja, bye. Nu kör vi YOLO. Kör på. Shit. Nej, det var riktigt läskigt. Wow. Jag avstår från det där gärna. Aldrig igen, tack. Wow. Det var hur läskigt som helst. Jag ville bara att min kulle efter blev bara jagad. Jag fällade med min jukes allting. Nej, det var inte bra. Det där var för jäkligt. Har jag. Det här var för nära. Men det var bra att den där klick passivt mot mig faktiskt. Alltså jag kan inte bowa egentligen default, har jag märkt. Jag failade alla skott. Jag träffade ett skott som var nej, kan inte träffa mig. Jag ska inte låta den här grabben äta för mycket dock. Spring inte, mannen. Jag tror inte fin. Nej. Det är 2 pers här och jag behöver ta en bara. Jäklar, alla 3 här. Nu jäklar kan det bli en clean up. Nej, jag vill inte.
Jag ångrade mig, mannen. Nej! Varför ska jag dö? Ah, du är ett team. Ah, ja. Nej, vilken dålig omgång. Varför skulle jag dö? Jag failade mig. Han ägde mig i kombon dock. Bra spel för han. Grattis. Ah, ja. Tack för att du kollade. Lämna like om du gillar videon. Jag vann faktiskt inte den här, vilket var något nytt. Jag brukar faktiskt vinna mina flesta videos. Men det är inte dåligt. Alltså, ibland man kör inte sitt, man vet det, man har inte sin bästa dag alltid, och det, vissa är bättre ibland också, eller ofta är det. Men ja, tack för att ni kollade, lämna en like om ni gillade, och ja, ha det bra, så ses vi i en annan video. Den här killen visste vem jag var, vi ska kolla om jag vet. Okej, han verkar om jag minns. Ja, lämna en like, ha det bra.